framförallt hans förmåga att koppla ihop utseende och namn på människor som man kanske inte har träffat på 10, 15, 20 år. Och det är klart, det var naturligtvis en styrka som partiordförande att kunna åka runt i landet och kunna namn och utseende på alla ledande socialdemokrater i princip i alla kommuner. Vilka är det som du... Är det dem det? Ja, den är övervärd. Och det där är undermått? Han känner sig nog ibland också, ja, som många briljanta människor gör, lite främmande för, ja, vad man brukar kalla vanligt folksätt. Att vi är ganska vanliga allihop, men vi är väldigt olika. Han känner sig främmande helt enkelt, tror jag. Men han var faktiskt det. Han var personligen väldigt blyg. Han såg sig själv som ett slags redskap för... Han var ju vald att vara partiordförande. Men sin egen person var han ju alltså ganska blyg och integer om. Och släppte väldigt lite in på sig. Man fick ju aldrig vara ensam. Man fick aldrig vara för sig själv. Och det gjorde väl att han inte trivdes där helt bra alltså. Vi bodde ju inte på samma elevhem, så det var lite underligt att vi blev kompisar. Men det var väl det att vi var lite båda bohemer och mycket slarviga. På vilket sätt var han slarvig? Ja, en flicka på kläderna. Han kom inte i tid. I hans rum så såg det alltid fruktansvärt huller och buller. Jag tror han var med i alla lag som fanns i Sigtuna. Han var inte bäst i någonting, men han var tillräckligt bra för att vara med i laget. Han var bandymålvakt, det vet jag. Men det var idrotten och flickorna som kanske mest sysselsatte honom under ungdomsåren. Var han populär hos flickorna? Ja. Det kan man nog säga. Det fanns en del flickor som kände att han hade en självironisk glimt i ögat. Olof Palme. Jag har aldrig dansat med en man som danser så fabelaktigt som han gör. Han förde sin dam så yndig och lätt, nästan kokett, heter det i en norsk revyvise. Och det gjorde han fantastiskt, var det. Att se Olof Palme dansa till exempel var en underupplevelse med stor energi och stor entusiasm. Så dansade han sin foxtrot. Och de som hade dansat med honom var övertygade om att de hade dansat med någon som var en utomordentlig dansör. Ja, det fanns någon konflikt mellan honom och den fysiska verkligheten. När vi kom då 82 så hade statsministern dessförinnan, om det var Ullsten eller Fälldin, det vet jag inte, låtit installera en mycket fin telefon i som arkitekten hade ritat i masurbjörk med ett oändligt antal knappar. Det såg ut som cockpit i ett reajetplan. Och under de år vi arbetade tillsammans lyckades statsministern aldrig ta emot ett samtal på denna telefon, utan så fort det ringde så tryckte han på alla knapparna samtidigt, trots att vi mycket noga hade gått igenom vilken knapp som skulle tryckas först. Men om man trycker som fan på knappar, då rätt som det får man in i riksdagsdebatten. Jaha. Hej! Hallå, var är jag? Du singar, Lena. Ja, hej. Jag trodde den här fungerade. Det hade hänt förut. Han hade den lyckliga egenskapen att det han höll på med tyckte han var roligt. Och det var redan som barn. Han koncentrerade sig så väldigt. Han hade ju kunnat göra karriär överallt egentligen. Att en stor statlig utredning tar tid, det begriper vi. Men den där studiesociala utredningen, den är ett rekord, tycker vi. Ja, det tror jag inte är en rekord, men
Vi la ett stort betänkande för 2 dagar sedan om bättre studiehjälp för hela det gymnasiala stadiet. Den utredningen tog 1 år. Nu ligger 2 ytterligare betänkanden i tryck och vi är i ett intensivt slutskede på det slutliga betänkandet. Så det kommer ganska snart nu. Det gängse ordet hade varit i SSU studielön och så kom vi fram, vi klarar inte det ekonomiskt. Hur skulle man ändå hitta ett system som innebar att arbetarklassens barn fick en chans att studera utan att det knäckte så att säga statsfinanserna. Och det blev ett system som stod sig sedan väldigt bra. Det är min gissning att han var stolt över att han klarade ISL-provet. Vår flitige kung fick ett nytt statsråd och därtill ett mycket ungt sådant. Där byråchefen Olof Palme upphöjdes till konsult. Sedan jag, Sven-Olof Joakim Palme. Nu blivit. Av Sveriges Götes och Vänders konung. Gustav den sjätte Adolf. Kallad och utnämnd. Skolfrågorna, kommer ni att släppa dem nu? Nej, jag har haft en väldig förmån att de sista åren få koncentrera mig väldigt mycket på utredningsarbete på hela utbildningsfältet. Det har varit fascinerande därför att man har upplevt dynamiken i det svenska samhället. Nu är det utredningsskedet slut. Det är inte jag som sköter utbildningsfrågorna, men de frågorna spelar ju en sån roll i hela regeringens politik att jag hoppas få nytta av det jag lärt mig. Det är en stor glädje för mig att få öppna arbetarrörelsens samlingsdagar i Medelpad. Vi har samlats här för att lära av varandra och för att stimulera varandra. Jag tycker det är särskilt glädjande att kulturen står i centrum i form av jazzen. Jag hälsar därför särskilt Miles Davis efterföljare här i Medelpad. Förklarar jag det nya grovprov för invig och öppnat. Man jobbade i 5 år alltid. Den enda gången jag inte jobbade var när jag blev sjuk. Vilket sannolikt beror på överansträngning, eller delvis i varje fall. Alltså när vi andra kunde gå hem efter arbetsdagen så var Palme alltid kvar. Och han arbetade långt ut på nätterna. Kunde sova över på en liten soffa. Sen gick han ner på morgonen och tog en fika tillsammans med ölgubbarna i Gamla stan. Och så fortsatte han att arbeta. Och hans arbetsrum var alltid ett sorts ett kaos. Det låg travar av utredningar, papper, artiklar. Men han visste exakt var allting låg. Han kunde plocka fram minsta lilla papper i något liten brå. Han visste vad det var. När han blev kommunikationsminister så visste han ju nästan SJs tabeller över hela landet. Kunde varenda liten stationsort. Han kunde alltså detaljer om Sverige som jag tror nästan ingen annan politiker kunde. Sverige har fått högertrafik och vi hoppas att alla ska rätta sig efter det instruktionen som vi har på. Kommunikationsminister Olof Palme, är det roligt att köra till höger? Jag kan säga att de första minuterna, då var det vilset. Trots att jag har kört en del i högertrafik. När ni nu kommer hem till er fru och hon vill låna bilen, kommer ni då att överlämna bilen med lika varm hand som tidigare? Ja, dels så är det hon som brukar överlämna bilen till mig. Och dels så kör hon bra så att jag har ingen oro för att hon inte ska klara det. Palme har ju aldrig tagit för sig av det här maktens gode. När man åker med Palme i landet så stannar han och käkar på någon hamburgerbar och han... Ofta när man möter honom på morgonen så sitter tandkrämen på kinderna och han har glömt att knyta skobanden. Han är alltså, lever långt ifrån den här lyxvärlden. Utan han är en hårt arbetande person som inte är särskilt intresserad av den yttre lyxen eller sitt utseende eller sina kläder. Hans sätt att klä sig var ju minst sagt inte överklassmässigt utan...
Ibland har han ju två olika strumpor på sig. Det var någon som trodde att det var Sten Andersson som var ute och köpt den här för att du skulle se radikal ut. Nej, det var mycket enkelt. Det var min fru som sa till mig att det hänger en jacka i ett fönster i en liten butik på Vällingby torg. Och den tycker du ska köpa. Och vi gjorde det. Och den har haft, den är bra. Den är kvar? Ja. Jag körde inte mot stopptecken och jag ville inte ta befälet över vaktposten, säger kommunikationsminister Palme om trafikintermezzot med militärkolonnen på Gotland. Broder, säger han, jag vet att detta är ett helt meningslöst brev. Jag begär inte alls några åtgärder, men det skrivs för att lätta på trycket i förtröstan om att vi tänker ungefär lika. Och därför att du också råkar... I skolan fick jag stundom be uppförande på grund av uppstudsighet mot lärare. I det militära kom jag i krakel med fanjunkar och kaptener. För att inte tala om alla familjebråk, framförallt i vidare krets. En slags hastigt uppflammande vrede när överheten utan skäl försöker sätta sig på mig. Förmodligen har detta haft sin betydelse för min politiska utveckling. Jag tror du förstår varför jag skriver dessa rader. För att kunna bekämpa ledan och upprördheten inför verkligheten och stå ut med detta egendomliga yrke måste man ha någon slags upplevelse av jaget, av en identitet, åtminstone på några centrala punkter. Då upplever man det som svårt och orättfärdigt när någon söker klistra på en identitet som man inte känns vid och som man i alla dess uppenbarelser i samhället vill bekämpa. Jag tror ju att de personerna som är utsatta för ett irrationellt hat alltid tar ett medansvar när de blir hatade. Och med irrationellt hat menar jag att Olof som politisk ledare var ju inte urborgerlig synpunkt. Värre än, ska vi säga, Tage Erlander eller Per Albin Hansson. Snarare tvärtom i den bemärkelsen. Jag tror alltså att Olof var lite osvensk. I första hand var det ju hans språk. Det är då retoriken i hans språk som är ovanligt för det svenska politiska språket. De har inte bara ätit upp vad som fanns på bordet. De har tömt skafferiet, ätit sig igenom visthusboden, låtit åkrarna stå i träda och tuggat sig igenom andra länders bankmatsalar på kreditkort utställda på de svenska skattebetalarna. Han var ungefär som de här slalomåkarna som kör på marginalen för att de vill vinna. De åker ut ganska ofta. Det är likadant med stora talare, alltid djärva talare, och får alltid fiender. Därför att de kör på marginalen. Han utmanar ju alla människor med sina känslor och krävde samma känslor. Det var naturligtvis att många värjde sig och upplevde honom som ett hot. Hela världen höll ju andan för några veckor sedan vid förhandlingarna i Tjeckoslovakien. Allra flesta människor i djup sympati naturligtvis för det tjeckiska folket. Alla sa att vi ska vara tysta medan dessa förhandlingar på. För det tjeckiska folkets skull. Det fanns ytterligt få undantag på den yttersta högerkanten som hade en annan mening. Och så fanns det folkpartiledaren Sven Wedén. Och jag höll på att säga att detta var en av de klumpigaste utrikespolitiska inhopp som på mycket länge har gjorts i svensk politik. Men när jag säger det så kommer jag tänka på att det är inte mer än 3 månader sedan ungefär den här amerikanska ambassadören reste hem. Och det är nu kortare sen tid sedan att Wedén sa att den finska regeringen utses efter godkännande från Moskva. Så det var väl inte ett plötsligt klumpigt inhopp.
Det var en konsekvent serie av klumpighet. Den 21 augusti klockan 3:16 på morgonen löpte följande blixtmeddelande ut över teleprinternätet i den västliga världens nyhetscentra. Sovjetiska, polska och östtyska trupper har marscherat in över Tjeckoslovakiens gränser. På ett par timmar har trupper från fem stater... Än en gång har det inträffat att i ett kommunistiskt land en frihetsrörelse stoppats med våld. Makten ska göra allt för att avslöja och utrensa reaktionära grupper och individer och i rättan tid och utan kompromiss stoppa deras verksamhet. Så talar diktaturens kreatur till varandra. Начальник почетного караула капитан Богданов. Yes, he was anti-communist, yes. I noticed it from the first meeting. But he has a lot of sympathy for my country. Not for regime, of course, not for totalitarian communist regime, which he hated, but to country itself, to the great people of the Soviet Union. It is for sure. Vi vill göra vårt yttersta för att kunna medverka till att världen får leva i fred. Мы хотим сделать все, чтобы сохранить мир на земле. И избежать тех ужасов, которые несет с собой война. Благодарим вас за ваши усилия в борьбе за мир. Ja, man får ju aldrig glömma bort att Olof Palme ju någonstans var mycket pro-väst. Det glömmer man lätt bort. När det gällde Sovjetunionen så hade han ju självfallet med sin bakgrund i Baltikum och sin familjs upplevelser en djup skepsis mot det systemet. Samtidigt var han en realpolitiker som ansåg att Sverige måste ha rimliga relationer till det som var den stora statsmakten, staten som var vår granne. Men kanske som sagt när det gäller uländer att jag tyckte han gick en aning för långt i förstående inför kommunism med lösning på uländers problem. Som första regeringschef från ett västland besökte statsminister Palme Kuba och fick ett överväldigande mottagande. Jag pratade med min non-stop i 3 dagar i stort sett. Jag var med hela tiden. Enda gången jag såg honom oroade var när jag talade om för honom att jag tänkte tala spanska på det här torget i Santiago. Då såg han mycket chockerad ut. Mm. Och efter en stund så sa han, skulle du kunna ta första meningen? Han ville låta höra hur lätt det gjorde jag. Då såg han lättad ut. Cuba pertenece al grupo de países que han estado durante largo tiempo. Han hjälpte till att bryta en isolering för vår del. Vi kommer ut i världen och världen kommer in till oss. Och så tvingade han oss att ta ställning. Och det är det som jag tycker är så underbart för ett folk och inte minst för ungdomar att kunna ha politiska förgrundsfigurer som de kan relatera sig själva till. Som utmanar dem, som tvingar dem att tänka efter. Är jag för eller är jag emot det här? Vad är min egen, vilken ställning tar jag själv? Och det är alltså en mycket, mycket viktig roll för en politiker i en demokrati. Vi
Olof ville driva partiet i den här frågan. Han hade inte alls alla med sig. Framförallt inte från början. Det var många som var skeptiska till det här engagemanget. Olof drev en linje i partiet, det är riktigt. Man kallar det för partitaktik. Ja, man kanske kallar det för en politik. Herr Palmes uppseendeväckande framträdande och uttalande har lett till att tilltron till Sveriges strikta neutralitetspolitik rubbats. Och det motiverar kravet på att Olof Palme borde lämna regeringen. I Vietnam används så kallade antipersonella bomber. De är av många olika slag. Bomberna skiljer inte mellan en soldat och ett litet barn. Han spelar mycket skickligt på unga människors öppna sinnen och känslor för att skapa en oerhört stark indignation. Och det gör han. Ja, men han gör det skickligt. Och jag tycker inte man ska göra det. Man ska inte göra på det sättet. Det är en tvingande moralisk nödvändighet att fästa en bred internationell opinions uppmärksamhet på det fruktansvärda som håller på att ske, framförallt i Vietnam. There is no doubt but that when you go back to that period of history, Olof Palme stands out as probably the leading international spokesperson against U.S. involvement in Vietnam. There's nobody that I recall as clearly as Olof Palme is being the spokesman. We are dropping now 2 tons of bombs a minute. More people are dying in the theater of that war than when we had a maximum commitment of American ground troops. The violence is higher than ever before, but the public here doesn't care. Det man nu gör, det är att plåga människor, plåga en nation för att förödmjuka den, tvinga den till underkastelse under maktspråk. Och därför är bombningarna ett illdåd. Och av det har vi många exempel. Det är ju känt till exempel det här julbrevet han skrev med anledning av bombningarna i Hanoi. Och en av hans närmaste medarbetare och vänner var Anders Ferm, och han kom med ett oerhört starkt uttalande. Och Olof skärpte det enormt och tog in det här med Treblinka, Auschwitz och så vidare. Därför att han tyckte alltså det var ett fruktansvärt brott mot mänskligheten han hade begått. Men det var ju inte särskilt taktiskt gjort av honom. Och då menar jag att en politiker vägleds av moraliska krafter i en större utsträckning än som är motiverat, ska vi säga, av praktiska eller rationella skäl, då är man moralist. Och det tycker jag är bra. Guernica, Oradour, Babi Yar, Katyn, Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat. Men eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret. Nu fogas ett nytt namn till raden. Hanoi, julen 1972. Mr. Prime Minister, one of the things I think that makes the American people feel that Sweden is not being altogether neutral is the fact that your country has become the number one haven